återigen arbetsmiljön inom äldreomsorgen. Och det är David Skas, Arbetarpartiet, och Patrik Brännberg, Arbetarpartiet, som har interpellerat till Karin Nilsson, äldre och äldrenämndens ordförande. Varsågod, Patrik Brännberg. Tack. Ja, på kommunfullmäktige i januari så ställde Arbetarpartiet en rad frågor kring arbetsmiljön i äldreomsorgen. Det handlade bland annat om huruvida ordinarie personal själva tvingas runt för att skaffa vikarier om någon blir sjuk under helgen. Det handlade också om hur lång inskolning nyanställda får. Grunden för interpellationen var en artikel i lokalmedia där anställda inom äldreomsorgen tog upp brister. Under interpellationsdebatten i januari så gav svaret att det finns så kallade chefer i beredskap under helgerna. Enligt äldrenämndens ordförande var det dessa chefer som skulle ansvara för korttidsbemanningen på helgerna. Vad gäller inskolning gavs beskedet att inskolning ska ske under minst 10 dagar. Arbetarpartiet kontaktades efter debatten av personal på boenden som motsade den bild som gavs av äldrenämndens ordförande. De visade oss skriftliga instruktioner som de har att förhålla sig till. I en information som skickades ut i samband med att konceptet chef för beredskap infördes i april 2023 står det: kontakta inte chef i beredskap när det gäller bemanningsfrågor. Av dokumentet inskolningsrutin för personal utan adekvat utbildning eller vårderfarenhet framgår det att inskolningen pågår i totalt 5 arbetspass. Det här är alltså personal helt utan utbildning. Personalen berättade för oss att dessa 5 pass ofta kortas till 4 med hänvisning till personalbrist eller sjukdom. Med anledning av detta så undrar vi, hur kan det i skriftlig information till personal på boende framstå att chef för beredskap inte ska kontaktas om avsikten från äldrenämnden är att personalen inte ska behöva ringa in vikarier själva? Hur kan den skriftliga rutinen förespråka 5 dagars inskolning om avsikten från äldrenämnden är att inskolning ska ske under 10 dagar? Hur ofta har äldrenämndens ledamöter själva besökt och samtalat med personal på boendena om inskolning, korttidsbemanning och så vidare? Alltså David Skasa och Patrik Brännberg har ställt 3 frågor till mig som man ska besvara i tur och ordning. Men först så ska jag gå tillbaka till förra fullmäktiges interpellation. Och jag beklagar till Davis och Patrik att jag inte var tydlig i det anförande jag gjorde där då. Det var så här då att vi hade haft en granskning från Arbetsmiljöverket som hade granskat verksamheten inom hemtjänsten bland annat. Och då tittat på det där med, fanns det någon rutiner för när det blev större bekymmer då. Och därför så var vi tvungna att organisera om vårt verksamhet där vi inte hade tidigare chefer i beredskap. Men vi var tvungna att göra det i beredskap. Och det är så att de ska alltså in om det är större händelser helt enkelt. Och det jag var otydlig i där då, det var att det inte var rutinärende där. Och därför så ska jag försöka vara tydligare idag, men jag beklagar att jag var otydlig vid det tillfället då. Och utifrån frågan hur kan det i skriftlig information till personal på boende framgå att chefer i beredskap inte ska kontaktas om avsikten för äldrenämnden är att personalen inte ska behöva ringa in vikarier själva. Frånvaro ska vara löst innan helg. Vid frånvaro som rapporteras in efter klockan 17 på fredag så ska det finnas utskrivna listor på vikarier som kan kontaktas vid frånvaro om resurstid inte finns att går att omplanera. Chef i beredskap bemannas av enhetschefer som har beredskap utanför ordinarie schema och ordinarie arbetsvecka. Det betyder att deras ansvarsområde måste begränsas till allvarliga arbetsmiljöhändelser. Och det var det jag inte uttryckte förra gången, allvarliga arbetsmiljöhändelser, och jag beklagar det. Som ej kunde förutses och där ordinarie rutiner inte räcker till. Skulle det till exempel bli en brand någonstans där man kanske behöver flytta om patienter som är en allvarlig händelse. Så, eller att det är väldigt många som blir sjuka och det är då en chef i beredskap ska komma in då.
Och fråga två då. Hur kan den skriftliga rutinen förespråka 5 dagars inskolning om avsikten föräldranämnden att inskolning ska ske under 10 dagar? Alltså vi har haft tidigare kortare inskolning, men från och med förra sommaren så var det ökat till 10 dagar. Så att inskolning har förlängts där. Och det som ni kanske har sett då, att det var inte någon aktuellt dokument ansvarig inskolning som refereras till som olyckligt. Riktigtvis nog har funnits i verksamheten. Men förlängd introduktion gäller och rutinen finns för detta. Och jag kan säga att en utvärdering som har gjorts också runt omkring inskolning, inte från förra sommaren, så var den väldigt positiv utifrån att den var utökad till 10 dagar. På fråga 3, hur ofta har äldrenämndens ledamöter själv besökt och samtalat med personalen på boende om inskolning, korttidsbemanning och så vidare? Det är upp till varje ledamot att vara ute i verksamhet och alla ledamöter får fortlöpande information om påminnelse om denna möjlighet. Det finns medel avsatta för varje ledamot som ska kunna utföra besök under totalt 8 timmar per år för att besöka verksamheten. Utöver detta har nämnden ett sammanträde som tillägnas ett studiebesök med hela nämnden varje år. Och vi gör ingen utvärdering av vad det är för frågor de ledamöterna som är ute som de tar upp, utan det är den information de själv vill förskaffa sig då, helt enkelt. Ja, Karin, du säger att det är 10 dagars inskolning som gäller. Jag har varit på 2 av Umeås största boenden och där säger personalen med en mun att det är 4 till 5 dagar. 2 dagar per avdelning, säger man på ett ställe. Och man säger att det här innebär att de nya inte ens lär känna namnen på de boende innan de ska börja jobba som ordinarie personal. Jag träffade en kvinna som jobbar tidigare inom restaurangbranschen. Hon sa att inom restaurang, där serverar vi de som är friska och vet vad de vill ha. Där har vi alltid 2 veckors inskolning. Men i äldreomsorgen, där man tar hand om dementa, där är det alltså 2 dagar eller 4 dagar per avdelning. Det är en orimlig situation. Alltså helgerna, det är redan tunt på helgerna. Det är för lite personal. Personaltätheten har halverats på 30 år inom äldreomsorgen. Det är allt sjukare boende, det är fler outbildade personal och det är sämre språkkunskaper i allmänhet. Att man då på helgen när det är som minst personal ska avsätta oftast den som är mest erfaren att ringa runt till vikarier, det är inte en acceptabel arbetsmiljö. Vi skrev den här interpellationen därför att vi är oroliga att det finns ett skikt av utbildade, duktiga undersköterskor som bär upp äldreomsorgen. Och det är den man sliter ut när man erbjuder den här arbetsmiljön. Och det man måste fråga sig, det är ju den här skillnaden, klyftan i vad som äldrenämnden vet och hur det ser ut i verkligheten. Patrik, jag håller med dig i att vi har ökad sjuklighet bland de boende som vi ska ta hand om. Och att grundbemanningen inte är tillfyllest. Jag håller med dig i de argumentationerna. Vi har tidigare haft som målsättning, och det har jag nämnt någon gång, att vi skulle ha 70% av den personal som jobbar inom äldreomsorgen skulle ha undersköterskekompetens. Och det skulle vi behöva. Vi är nere på 45%. Och ett av problemen är ju alltså kunna rekrytera personal till äldreomsorgen då. Där vi har en låg arbetslöshet och vi har inte tillräckligt många som har den utbildning. Nu tycker jag att en av positiva delarna med det här kopplat till utbildning är att Peter Wigen har berättat för mig att man inom gymnasienämnden så har man haft ett ökat antal som sökte sig till vårdutbildningen där då, vilket man hade sämre tidigare. Men det tar ju ett tag innan man har utbildat dem då. Det är likadant med dem vi har inom äldreomsorgslyftet, så tar det ett tag innan vi har utbildat dem. Men alltså problemet är
att vi behöver mer resurser till äldreomsorgen. Vi behöver mer personal. Det ska inte vara då så att de personer vi har satsat pengar på som har annan etnisk bakgrund till exempel måste fara ifrån Sverige för att de får inte förlängt där. Och att de sen ska eventuellt komma tillbaka och ha en annan lönesättning, en försörjningsstöd som staten tänker försöka klara av. Eller det man nu också från staten försöker erbjuda de som finns här, att de flyttar tillbaka till sitt land när vi behöver dem och när vi har satsat pengar på att utbilda utifrån de behov vi har. Alltså vi har problem med bemanningen, ja. Vi har problem med att det är så högre sjuklighet bland dem vi ska ta hand om helt enkelt. Så vi behöver en högre kompetens och vi behöver förbättra kompetensen inom äldreomsorgen. Jag håller med er i argumentationen runt omkring det. Tack för det. Ja, var ute. Ni får avsluta tillsammans, interpellant och respondent. Ja, alltså, när jag läste svaret och nu när jag lyssnar på dig Karin så... Det man undrar det är liksom, finns det någonting annat där det brister mellan vad som finns, alltså den uppfattning som finns inom äldrenämnden och det som sker ute i verksamheten? För man får lite intrycket av att det är lite grann som viskningsleken som man lekte som barn. Alltså äldrenämnden viskar inom citationstecken, det ska vara 10 dagars inskolning. Men sen då när det väl har kommit ut någonstans i verksamheten, då är det då 5 dagar. Men ofta bara 4 dagar som det blir i praktiken. För att det har varit infört sedan sommaren 2023, det har inte gått hem på de boendena som vi har varit på. Och ja, man undrar liksom, alltså, finns det fler sådana här saker som där, för jag tror att det som du säger att ni gör i nämnden, det så är det, men någonstans på vägen så försvinner, och det gör ju att man undrar, alltså, vem är det som bestämmer egentligen? Är det äldrenämndens beslut som gäller, eller liksom, är det urvattnade beslut någonstans längre ner i kedjan då? Och alltså, hur sker återkopplingen på de fattade besluten? För att i just den här frågan så har det ju faktiskt i praktiken varit vi i Arbetarpartiet som har varit ute och pratat med personal som har tagit upp de här frågorna och skapat en sorts återkoppling i kommunfullmäktige. Så. Och sen blir jag glad när du säger att det behövs mer resurser. Jag tror att det har du helt rätt i. Och jag hoppas att du kämpar för det inom ditt eget parti. Davidsson pratar om viskningsleken. Det som är 10 dagars inskolning i äldrenämnden, det blir 5 dagar när det kommer ner till verksamheterna. Och då kan man fråga sig, vars kommer den där viskningsleken ifrån? Och jag tror att det är så här. Det fattas en massa beslut i den här kommunen som inte är finansierade. Heltidsinförande ska genomföras, men vi tillskjuter inga pengar. 10 dagars inskolning ska införas, men vi tillskjuter inga pengar. Genomförandeplaner ska skrivas på varenda boende i kommunen, men vi tillskjuter inga resurser. Och det där leder till att verksamheterna och de som är chefer i verksamheterna, de tänker att det här går ju inte. Och därifrån kommer den där viskningsleken. Alltså det är rent ut sagt korkade beslut från den politiska ledningen i den här kommunen som leder till en uppgivenhet ute i verksamheterna. Och som i grund och botten är ett hot mot demokratin. För det är inte tjänstemännen som ska bestämma. Det är de demokratiskt valda i äldrenämnden som ska bestämma vad som händer i äldreomsorgen. Jag har träffat chefer, jag har träffat personal. Och det de säger genomgående från alla, det är det behövs ökad personaltäthet. Då kan vi få bättre scheman. Vi kan få en bättre arbetsmiljö på helgerna. Och så vidare och så vidare. Det kan bli mindre konflikter mellan anställda om vi får en bättre arbetsmiljö. Jag tittade på de målsättningar för äldrenämnden som fanns i förra fullmäktiges handlingar. Det finns massor med mål. Det som saknas det är ett mål för personaltätheten. Alltså vi behöver i den här kommunen ett mål om att bryta trenden, om att personaltätheten blir lägre och lägre och lägre. 1995 så gick det 0,9 på varje boende. Idag är det 0,5.
När det gäller problematiken runt omkring rekryteringen så kan jag säga att det har nämnden fått otaliga gånger. Det är ett problem som vi ser, det är ett problem som inte kommer att lösas nästa år eller då nästa år. Det kommer att vara många år framöver som vi kommer att ha problem. Och speciellt eftersom vi också inte har den arbetslöshet som vi skulle kunna vara en rekryteringsbas utav här i Västerbotten och Norrbotten då. Så det är fortsatt problem. Men när jag är ute och träffar personalen så, och det är en del personer som tror sig förstå problematiken men inte gör det, säger ja, men ge dem mer lön så får ni fler som stannar. Jo, vi kanske får några fler att stanna, men problemet är att vi behöver fler skallar, vi behöver fler personer inom äldreomsorgen för att öka grundbemanningen, precis som du säger Davis, alltså det behövs verkligen helt enkelt då. Så att det här med rekryteringen är ett jätteproblem under en längre period framöver helt enkelt för att klara den äldreomsorg som vi har. Och lite grann ska jag komplettera Veronica lite grann. Det var så att vi hade ett LOV-avtal tidigare där vi hade satt upp målen 70%, va? Och då sa de privata företagen att det klarar vi inte av, och det klarar inte kommunen av heller. Därför plockas det bort helt enkelt, va? Och nu så är vi nere på 45%, och det är inte bra. Bland annat utifrån det ni tar upp också, att den sjuklighet som de har, de som kommer antingen som är inom hemtjänsten eller de som är på särskilt boende, är mycket mer avancerade, väldigt mer komplex än vad tidigare helt enkelt, va? Så vi behöver faktiskt både mer personal med undersköterskekompetens och vi behöver mer personal med sjuksköterskekompetens också helt enkelt då. Och det var precis som Åsa tog upp att alltså, vi har ju 19 särskilda boende som det här handlar om då helt enkelt. Men vi har också hemtjänsten där samma problematik finns också. Tack. Och den... Fasen heller. Ursäkta. Prata snabbare.